ser längst ut där ligger Vinga och sen inloppet till Göteborg och norra skärgården och Torslanda. Containerhamnen där borta. Just nu så ligger en av de stora kryssningsfartygen vid gamla Arendalsvarvet. Containerhamnen, den kan du lägga världens största containerfartyg kan gå dit nu. Ja, sen kom vi in till Långedrag, Saltholmen och båtarna till Brännögård. Masthuggskyrkan ser man långt där borta. Så sveper man ner vidare så kommer man till Änggårdsbergen. Och sen så kommer ju Askim och Hovås, Onsala halvön. Och så kommer man till skärgården igen på andra sidan. Men här uppe på lotsutkiken, här, den har ju anor sedan flera hundra år tillbaka antar jag, själva lotsutkiken. Men om man kommer hit som turist och vill veta lite mer om det, hur går man tillväga då? Ja, då slår man ett nummer på vår audioguide, On Spot Story. Och lyssnar från sin mobiltelefon och får reda på både om lotsutkiken och om utsikten. Och skyltarna med nummer står uppsatta här på väggen. Det är jättebra och det finns på flera ställen här på Brännö nu då. Ja, det börjar med att besökare hälsas välkomna kommer till Röstin eller Husvik. Och där talas också samtidigt om vad övriga finns. Förutom här uppe vid utkiken så finns en vid Galtu. Eller vid Galtubron. Och sen är resten nere vid Husvik. Där då det finns en om Lasse Dahlqvist. Och de besökare som kommer dit och ska också vara välkomna. Man talar om var bar och sånt ligger och var Brännö värdshus ligger och affären ligger och så vidare. Och sen så finns det då en som handlar om Känsö, den gamla karantänstationen. Ja, den var ju karantänstation här för att de ville minska risken för spridning av, var det gula pesten eller vet du det? Nej, gula febern. Gula febern. Och hur gick det med det och när var detta? Det var ju på 1770-talet. Ja, fram till omkring 1800 då härjade ju gula febern i medlemsländer. Och man var ju livrädd att få upp smittan hit. Man hade mycket trafik ifrån, speciellt Spanien och andra länder. Och det var framförallt saltet som man skulle ha hit upp till sillen. Det var ju sillperioden. Den sista stora sillperioden var ju omkring början på 1800-talet. Och då fraktades ju saltet hit upp till alla sitt salterier som låg. Och ett av dem låg ju då på Känsö och sen finns det ju över hela skärgården upp igenom. Det är en efter den andra. Vilken effekt hade just den här karantänanläggningen? Ja, egentligen så blev det ett misslyckande så tillvida att gula febern kom aldrig hit. Gula febern sprids som en fluga och den flugan klarar inte norr om Alperna. Däremot så fick man ju in en del pestfall och så vidare som man observerade och en del andra sjuka. Men när pesten drabbade Göteborg och speciellt södra skärgården så var det faktiskt så att Känsö blev klara sig helt från pesten. Och för att undvika detta hade man en liten mellanliggande station på kvällshatten. Där man lämnar över varor och brev och lite annat smått och gott. Men här på Brännö avled väl en 20, ja, över närmare 25 personer. Och då bildades ju kolerakyrkogården. Och kolerakyrkogården här på Brännö, det är ju den nuvarande kyrkogården nere vid Nuddla. Som då låg på ödemarken. Det kanske inte man tror de husen som ligger där nu idag att det var ödemark. Och på Aspö, där motsvarande inträffade, där ligger då kolerakyrkan på Rive. Innan de här kolerakyrkogårdarna fanns så tog man ju, gjorde begravningar vid Styrsö kyrka. Men innan det här då så var det ju en sån blockad av något slag här utanför. Vad var det för något? Ja, det var ungefär samtidigt. Då när Napoleon skulle försöka blockera engelska köpmännen. Så låg hela engelska Östersjöflottan, Royal Navy, utanför här och hade sitt högkvarter.
Här låg de alltså utanför, här bort mot Vinga och... Ja, innanför här och... Mot Öckerö. Och bevakade att Göteborg var en frihamn på den tiden, varorna togs in. Och en del engelska fartyg skiftade flagg till amerikanska och fick amerikansk flagga på sig och kunde fortsätta ner på Europa, för kontinentalblockaden bjuds inte för amerikanska. Men de mesta varorna togs in till Göteborg eller omlastades ute på Fotö och Vargö och runt om, och det var ett eldorado här för borgarna, och Göteborg blomstrade på den tiden. Det var ju ungefär samtidigt som Ostindiska kompaniet också här. Så det var Göteborgs uppgång, och när blockaden upphörde så blev det Göteborgs fall nästan. Då blev det misär. Men här var det rejtan tajtan, och här ute i skärgården var ju, fick ju soldaterna, sjömännen underhållas sig av lite farliga kvinnor. Det finns en berättelse där prästen på Donsö skulle ut och skörda hö på en av holmarna, och när han kom dit så var det fullt med tält och massa farliga kvinnor. Så då, han skrev att det var Sodom och Gomorra här ute i skärgården. Det var tider. Men hur på Tjänstö här nu, det är en utställning där på Brännegårdlaggård nu om Tjänstö. Här är ju en militäranläggning idag. Och som har funnits här sedan, vilket år kom den hit? 34 tog ju marinförvaltningen över det hela. Eller marinen rättare sagt. Och i början så var det ju då i första hand studiepunkt för flottans fartyg. Sen kom ju, när de låg där så måste de ha lite skydd, och då fick ju kustartilleriet komma in. Och efterhand så var det kustartilleriet som tog över Tjänstö helt och hållet. Och Tjänstö fungerade sen under beredskapen och kalla kriget som navet i försvaret av södra sjön när det gäller underhåll. Så där låg underhålls kompaniet, eller underhållsbatteriet som det då heter, eller trossbatteriet hittade du egentligen på den tiden. Och den platsen vi står på just nu här har ju funnits olika stabsenheter som har funnits på det här. Bataljonsstaben låg här under, precis under berget. Precis här vid lotsutkiken. Ja, och där vi står nu hade bataljonschefen sin kommandoplats. Han kunde gå upp och titta. Men det var inte så ofta, för han fanns ju inne i berget. Och den andra bunkern som finns här, det var mätstation för det tunga batteriet på Björkö. Och Björkö kunde alltså skjuta mot södra skärgården för att ge styrka mot anfallare om det skulle vara. Och likaväl som styrsebatteriet kunde skjuta mot norra skärgården om det var anfallare. Vad hade du för räckvidd på sådana kanoner? Ja, 3 mil alltså. Ja, 3 mil ja. Ja, det är ju fantastiska åtan. Jag hörde när engelsmän och fransmän intog Åland, så hade de nya kanoner med sig som räckte 100 meter längre än de svenska som var på Åland. Så de kunde bara sitta utanför och prickskjuta, och så full hela Åland. Men det är klart att de första kanonerna hade väl inte riktigt det, men allt eftersom röstades upp och det ersattes så blir det ju helt annorlunda. Men här är ju fantastiskt fint här ute, man ser Vinga och mycket fartyg och så. Är det så att sjöfarten här omkring utvecklas den mer, eller ligger det stilla, eller hur fungerar det? Ja, Göteborg är ju Sveriges största hamn, och sannolikt är det så att antalet fartyg har minskat. Men mängderna har ju ökat betydligt. Vi ser ju en containerbåt som kommer här. De har ju 4 lager med container ovanpå däck där, och det finns ju sannolikt någonting under också. Ja. Och nu det är i augusti ska det komma världens största båt. Vad är det för en, vet du det? Det är, jag vet inte om, jag tror det är en Maersk. Ja. Men jag är lite osäker på det. Men alltså kan det vara någon Hyundai också. Men det låter jag vara osäkert. Men det ska vara alltså världens största containerfartyg. Och då kommer den in och lägger sig här nere i Arendalshamnen eller Skandiahamnen. Ja, det blir containerhamnen. Containerhamnen. Skandiahamnen. Ja. Och den ser vi ju här borta också då. Ja. Det ligger lite fartyg här. De stora kranarna är där borta. Där kommer båten ligga till. Jag tror det var en Maersk. Ja, det blir jättefint. Ja. Och här uppe då kan man se de här olika informationstavlorna, och så kan man ringa numret.